Lagkapten. Två dagar kvar. Ja. Sen drar ni. Vad säger du? Två dagar kvar, sen drar ni till Sarajevo. Ja, det är man känner av. Visst, det här var vi väntat på nu i ett år nu. Så det ska bli kul. Hur laddad är du liksom? Jag är jävligt laddad. Det är dags för oss att ta oss upp i A-gruppen. Vad tror du om chanserna då? Jag tror det är ganska stora chanser att ta oss igenom hela turneringen. Jag menar, vi har ju spelat mot alla lagen i gruppen, förutom Slovakien då. Och vi vet att vi kan slå alla lagen. Hur skulle du beskriva er trupp? Våra styrkor är att vi är väldigt snabba. Och sen till defense är en bra fördel. Men sen, jag menar, vi är ganska atletiska också. Framförallt är vi snabba. Hur mäter ni er rent fysiskt mot de andra lagen, vet du då? Det är väl det som Sverige har varit lite svaga på, just fysiska delen. Så fysiskt är vi väl, har vi lite underläge. Men inte mycket väl? Nej, inte mycket, men det är mer de mesta relationerna som jag har problem med fysiken. Längdmässigt? Nu när vi har koll så har vi inte så mycket. Det är så mycket kortare i alla fall. Vad tillför Karl till laget mer än bara att han är 2,13 liksom? När han finns ju där så folk är lite rädda att komma in i 3 sekunder där och sen så tar han retur. Och han börjar poäng också, så det är stor hjälp. Din egen uppgift då? För min del är bara spela, gör det jag är bra på. Det är att spela snabbt och bra defense. Sen ska jag leda laget också när jag är kapten och point guard, så då ska jag leda laget. Hur leder man ett lag? Det är genom att göra alla spelare bättre och sen bara prata på planen, få på och peppa folk och göra alla bättre. En konstig fråga jag kommer ställa nu, men vilken är din favorit, ditt favorit offense? Favorit offense? Ja. Jag gillar nog heads. Vad innebär det? Nej, då passar bollen till vingen, får tillbaka en och så får du antingen player som kan hoppa då. En allihoppass. Eller till och med kan han få en 3 också. Men jag gillar allihoppassen där typ så han får lägga i den. Det är dunkt då eller? Ja precis, alltid. Kommer play, kommer vi att ta emot passet om det är så dunkar jag? Absolut.